Hur återställer man ett landskap efter en gruva brutits klart? Det är en svår fråga med ett komplext svar. För oss handlar det om många olika åtgärder, skräddarsydda för den gruva som ska efterbehandlas. Vid Bolidens nedlagda Långdalsgruva har vi rivit en invallningsdamm vi haft i Skellefteälven. Den byggdes för att torrlägga en del av älven, för att bryta fyndigheten som sträckte sig under vattendraget. Projektet är helt unikt och vi har gjort långtgående åtgärder för att hålla högsta möjliga säkerhet för de som arbetat i projektet, men även för att minimera miljöpåverkan. För att undvika grumling som kan ha en negativ ekologisk effekt har siltgardiner använts. Den järnspont som hållit dammen på plats har dragits upp och i största möjliga mån återbrukats i andra projekt. Vi valde också att maskinerna skulle köra på miljödiesel. Det har sparat 140 ton koldioxid och motsvarar hälften av projektets totala utsläpp. Innan området helt kan återlämnas till allmänheten ska vi sanera vägar och gamla upplagsytor för gråberg. Vi ska beså slänterna mot älven för att motverka erosion. Vi ska också uppföra en grillplats och plantera in fisk i älven. När vi avslutat efterbehandlingen kommer områdets miljö mätas och analyseras inom vårt kontrollprogram för nedlagda gruvor för att säkerställa att våra åtgärder har förväntad effekt. Tanken är att vi människor ska kunna använda den här platsen till rekreation där det tidigare varit en gruva. Men vi vill också gynna den biologiska mångfalden så att platsen återigen blir en naturlig del av Skellefteälven.